kommer ur svängen och har 100 meter till start. Start, lopp 12. En nummer 2, Sweeter Shadow, som var snabbast ut. Utvändigt om sig nummer 4, Queen of Chic. Bakom dessa nummer 7, Gudda Solo. Fjärde häst är nummer 8, Engels Hera. Nummer 2, Sweet Shadow, utvändigt på väg fram. Nummer 4, Queen of Chic, som nu tar över ledningen. Tredje häst är nummer 7, Gudda Solo. Fjärde nummer 8, Engels Hera. Utvändigt andra spår är det nummer 6, Ideal Face. Vi har öppnat 500 meter på 1.13,7. Ut i andra spår är nummer 7, Gudda Solo. Det är nummer 4, Queen of Chic. I dennes rygg är nummer 2, Sweet Shadow. Utvändigt nummer 7, Gudda Solo. I dennes rygg hittar vi nummer 6, Ideal Face. Tredje invändigt nummer 8, Engels Hera. Så utvändigt nummer 10, Jankers Taro. I dennes rygg nummer 3, Wild Western Lady. Nummer 4, Queen of Chic, som är främst, har i rygg nummer 2, Sweet Shadow. Utvändigt nummer 7, Gudda Solo. Varvet på måttliga 1.18,5. Tredje par utvändigt sedan nummer 6, Ideal Face. Och invändigt nummer 8, Engels Hera. Följs av utvändigt nummer 10, Jankers Taro. Invändigt hittar vi nummer 5, Sanno Priora. Spåren angriper nu nummer 1, Kjellna Koreal. Gången avslutas med nummer 9, Santosi. 4, Queen of Chic. Utvändigt nummer 7, Gudda Solo. Ryggledaren 2, Sweet Shadow. Andra par utvändigt för nummer 6, Ideal Face. I tredje angriper nummer 1, Kjellna Koreal. 1500 meter, tid är 19,0. Det är nummer 4, Queen of Chic. Utvändigt nummer 7, Gudda Solo. Tredje nummer 2, Sweet Shadow. Tredje invändigt nummer 8, Engels Hera. Har utvändigt nummer 6, Ideal Face. Följs av nummer 10, Jankos Tower, och nummer 1, Kjellna Koreal. Därefter är den mot 9, Santosi. Det är fortfarande nummer 4, Queen of Chic. 7, Gudda Solo, snett utvändigt, packat sig låsa nummer 2, Sweet Shadow. Kommer in mot upploppet, lopp 12. Invändigt är det nummer 4, Queen of Chic, angrips nu av nummer 7, Gudda Solo. Utvändigt om dessa nummer 2, Sweet Shadow. 7 eller 2 är frågan här, det håller till en skjorten mål.